God dag, kryptoentusiaster. Jag är glad att få chatta med er om en anmärkningsvärd kryptohandelsplattform som har skapat vågor nyligen. Men först, snälla gör mig en tjänst och tryck på prenumerationsknappen och ring på klockan. Du vill väl inte missa några av mina framtida tips och kryptoinsikter? Okej, låt oss dyka in. Vi vet alla att kryptohandel är ett riktigt äventyr. Marknaderna sover aldrig, det finns fler mynt än du kan räkna. Och att försöka hålla koll på allt kan vara överväldigande, speciellt om du är ny på detta område. Men oroa dig inte, för jag har den perfekta lösningen för dig, kryptohandelsplattform som Stack Maximum Pro. Denna AI-handelsassistent är en absolut spelväxlare. Det är inte vilket verktyg som helst för automatisk handel, det är som att ha en helt egen kryptomentor som hjälper dig att förfina dina strategier och få insikter som helt enkelt är extraordinära. Nu, för er som har hört talas om Stack Maximum Pro och längtar efter att komma igång, har jag några spännande nyheter. De erbjuder en tidsbegränsad gratis registrering, men det finns endast 300 platser tillgängliga. Om du är redo att hoppa in, har jag släppt den officiella länken i beskrivningen nedan. Klicka bara, registrera dig och du är redo att rulla. Men killar, håll ut en sekund. Även om du redan är bekant med Stack Maximum Pro, rekommenderar jag starkt att du stannar kvar för hela videon. Jag kommer att bryta ner några viktiga funktioner och tips som verkligen kan öka ditt handelsspel. Tro mig, du vill inte missa vad som kommer härnäst. Så vad gör att Stack Maximum Pro sticker ut? För det första är det otroligt användarvänligt. Vi pratar om ett snyggt gränssnitt som fungerar på alla enheter och är webbaserat, så att du kan komma åt det vad som helst med en internetanslutning. Men det är inte bara estetiskt tilltalande, den här boten är också exceptionellt intelligent. Den använder avancerade AI-algoritmer och teknik för att analysera marknaderna, identifiera trender och ge dig detaljerad analys för att optimera ditt handelsspel. Och här är den bästa delen, den anpassar sig till din skicklighetsnivå, oavsett om du är en nybörjare eller en erfaren handelsexpert. Inställningarna är helt anpassningsbara och du kan till och med testa saker utan risk i demoläge innan du går live. Men det är inte ens den bästa delen. Stack Maximum Pro stöder alla stora kryptovalutor du känner och älskar, Bitcoin, Ethereum, Ripple, you name it. Att registrera ett konto hos Stack Maximum Pro är enkelt. Gå bara till deras hemsida, skapa ett konto genom att fylla i uppgifter som namn, e-post-id, kontaktnummer, vilket tar cirka 2 minuter, sätt in minst 250 euro för att sätta in ditt konto och du är redo att gå. Det tillkommer inga insättnings- eller uttagsavgifter och du har full kontroll över dina pengar hela tiden. De erbjuder förstklassig säkerhet med avancerad kryptering och du kan göra betalningar på det sätt som passar dig, debet, kredit, krypto, valet är ditt. Nu, innan jag låter er gå, måste jag ge er alla en vänlig varning. Som med alla populära handelsverktyg eller plattformar finns det säkert några skumma copycats och bedragare som försöker tjäna pengar på hypen. Jag har sett massor av falska Stack Maximum Pro-kloner dyka upp som lovar världen men egentligen bara försöker lura dig ur dina surt förvärvade pengar. Lyssna, fam inte, jag upprepar, fall inte för någon av dessa bedrägerier. De är inte värda risken eller huvudvärken. Den enda legitima källan för Stack Maximum Pro är den officiella webbplatsen och du borde tro att jag släpper den länken i beskrivningen nedan. Använd den länken och bara den länken för att skapa ditt konto. Låt inte dessa bedragare förstöra festen för dig. När du är klar, tala helt enkelt om förboten vilken nivå av hjälp du behöver och låt den fungera sin magi, analysera marknaderna, utföra affärer och ge dig en betydande fördel med alla dess analysverktyg. Den här plattformen är en total spelväxlare, oavsett om du är en ny kryptonob eller ett erfaret handelsproffs. Så, är du redo att göra några seriösa vinster med det? Klicka på länken i beskrivningen nedan och börja handla nu. Lämna en kommentar nedan om du har några frågor. Tryck på gilla-knappen för att visa lite kärlek och gör dig redo att se några imponerande vinster rulla in. Tack för att du tittade, så ses vi i nästa video. Håll utkik, hej då!